Jörgen Lennartsson, ny tränare i IFK Göteborg. Varför tar du det här jobbet? Därför att det är ett fantastiskt tränaruppdrag att få ha Kamratgården som sin arbetsplats. Det är ju de flesta svenska tränares dröm. Och den kraften och intresset och potentialen och de stora möjligheterna som finns att träna Blåvitt, det går inte att tacka nej till det, utan det känns jättekul att ha det här jobbet nu. Vad har du för målsättning? Alltså målsättning är ingenting som man har själv som en tränare, utan det är någonting som man tillsammans gör i föreningen. Men Blåvitts mål som är det till nästa år, det är samma som var tidigare. Det är att en topp tre plats och vara med ute i Europa och slåss där. Sen är det alltid Blåvitts ambition att vara med och utmana om ett guld också, men i första hand handlar om topp tre. Hur mycket vet du om truppen? Jag vet väl det mesta. Det är ju ett lag som ska byggas om. Det försvinner väl minst fem ordinarie spelare. Och det är klart att det blir viktigt här att träffa på de nya spelarna. Att de kommer in och att det blir spelare med de egenskaperna som vi behöver. Och att vi får ihop både truppen och laget på ett bra sätt. Så att det är klart att det är ett nybygge och en process som ska göras till nästa år. Men det ser jag fram emot otroligt mycket. Har du pratat med Tobias Hussein någonting? Nej, det har jag inte gjort. Det spekuleras ju lite grann i huruvida du var första valet till det här tränarjobbet. Har du några kommentarer kring det? Nej, för mig är det ganska ointressant. När en klubb av Blåvitts dignitet ska ha en ny tränare, så är det väl självklart att man ser sig om efter olika kandidater som kan finnas. Jag har varit i en process med Blåvitt här nu under 3 veckors tid, och vi har haft en 4-5 möten är det väl, där vi har diskuterat verksamheten. Så att det har känts som att det här är någonting som vi ska kunna gå i land med under hela den här tiden. Så att jag är jättenöjd och glad att det här har blivit så som det har blivit nu. När började jobbet? Idag kan man säga. Vi börjar träna den 8 december, men det är full jobb med planeringsarbete och så redan från och med eftermiddag. Tack och lycka till. Tack själv.